Här har vi gridlistan och vi börjar med då Linus Wendt Lundin i pole position. Nummer 2, Filip Eklund. 3, Ture Olofsson. 4, Fredrik Berlin. 5, Edvin Röjerås. 6, Olle Lampinen Olsson. 7, Viktor Högberg. 8, Joa Lavi. 9, Fanny Hammarberg. 10, Marcus Olsén. 11, Niklas Alvestedt. 12, Oliver Strandäng. 13, Henrik Andersson. 14, Laban Martini. 15, Kalle Eklund. 16, Linus Andersson. 17, Maximus Vikingasköld. Och 18, Jakob van den Bos. Sen har vi 19, Linda Andersson från. 20, Mattias Dagered. 21, Niklas Lundvall. 22, Charlotta Kallbäck. 23, Dennis Binås. 24, Anders Hult. Och så avslutar vi fältet med Melvin Olsen då på en 25:e och sista ruta. Och vi har i fabrikatväg här cyklar med, eller från Kawasaki, KTM och Yamaha. Och vi har två stycken förare som kör för Kawasaki Racing Team Sweden då i form av Ture Alfon Adolfsson och Fredrik Berlin. Sedan har vi ett team i teamekonomen Sverige som Linda Andersson från kör för. Linus Wendt Lundin är ju på lite gästande mark. Han är ju en dansk kille. Kör för team LL Racing med sin Kawasaki. Har ju varit här och åkt nu i alla fall ett par säsonger och med blandade men bra resultat. Jag undrar, han måste bo i Sverige i och med att han tar sig över i coronatider. Det lutar åt det hållet. Vi har inte någon mer egentligen från utifrån som är här. Annars är vi vana att se en hel del danskar ska jag säga. Framförallt i Moto 3 där de brukar husera i form. Jag tänker av den här Niklas Håle och den släkten där. Precis, ett par riktigt snabba danskar i den klassen. Ja, det är två klasser igen här. Vi har en seniorklass och en juniorklass. Blir lite rörigt att hålla reda på. Vi konstaterar att vi saknade Anders Torps han segrade i ena loppet. Johan Lavi tror jag tog ena segern. Pelle Färner saknas i startlistan. Det är lite oklart vart han är. Men. Ingen information om Pelle Färner alltså. Johan Lavi då som tar pole position om vi får säga så när det kommer till seniorsidan i den här klassen. Kombinerad klass, junior, senior som kommer att beträda banan nu. Vi hör mullret utanför våran kommentatorshytt. De är på väg ut för att ställa upp sig då i sina respektive startrutor. Och när man kommer ut här så får man ju ett slags varv att känna in lite innan man ställer upp på griden. Man kör ett sighting lap som vi ser de går ut på nu här, grabbarna och tjejerna. Det är ett varv för att besiktiga banan och hojen. Och man kör runt det. Kommer till start. Målrakan. Där man har funktionärer som står och hjälper en hitta sin startruta. Man är lagom stressad när man går ut på ett motorcykelrace. Så det är väldigt skönt att ha någon som hjälper en till rätta där. De här fantastiska funktionärerna som vi har på banan. Ja, det där kan ju vara lite rörigt också när man kommer till startplattan och så ska hitta sin position. Att man ska veta exakt vart man är. Är man tillräckligt stressad? Vi har sett många gånger att förarna ställer sig på fel ruta och sådär. Sen brukar man bli bra guidad ändå tillbaka till den rutan man ska vara på. Men det kan vara lite rörigt. Jag tänker den här klassen med unga människor som vill mycket. Det är lätt att man är lite lätt stressad som du säger här och hamnar lite fel. Tar pole position. Ja. Hade du någon taktik för att hamna på rätt ruta när du brukar köra? Ja. För att hitta rätt ruta? Jag gick alltid och kollade på rutan före. Och sen så var jag väldigt noga med att kolla vart startlampan var. Det är väldigt lätt att komma upp på starten på en ny bana och så hittar man inte startlampan. Det har hänt mig. Ja, jag själv så brukar jag se till att veta vem det är som
av funktionärerna som står i det fältet där jag hamnar, om man säger. Så att vi ser de här funktionärerna i de här gula västarna som tar hand om varsitt led vanligtvis. Den kan man hålla koll på, och kanske vem man har precis framför sig också. Och det är ju startledsnumren de har på västarna, funktionärerna, ser vi här. Och nu när alla har hittat sina platser, då det finns lite olika sätt att göra det, men de kommer släppas iväg antingen med flagga eller med röd lampa på ett warm-up lap. Och då är det skönt att prova en start här. Se. Pinka revir kanske. Visa vad snabb man är i starten. Exakt. Exakt. Ska se här, när alla är på sina positioner så ska vi alltså släppa iväg fältet på det här warm-up lapet. Och det är en möjlighet att värma upp däcken och hitta lite flyt innan det är dags. För nu kör ju många attacktempo. Det är inte alla, vissa ligger och drar lite. Det kan vara psykologiskt det också. Att man vill hålla motståndet hängande lite. Men alltid när jag går ut på ett warm-up lap så har det varit att man vill prova grejerna. Och se till att man håller värme i däcken. Där ser vi killen med den gula skylten. Man visar att det är x antal sekunder här nu innan man släpps iväg. Det ser ut som att det står 30 sekunder på den här skylten. Tills förarna då är iväg på det här warm-up lapet. Så vi kommer alltså få in fältet igen för uppställning på den här griden. För att sedan ha iväg dem i ett startögonblick då. Så att först och främst ett warm-up lap. Förväntat racetempo i täten? Ja, en 12, en 13 varv va? Skulle tippa på att det är där någonstans vi kommer att landa. Ofta brukar racetempot vara något lägre än det man kvalar in på. I gridlistan då. Vi tittar igenom den ännu en gång innan vi är iväg här. Ja, mycket tankar i huvudet här på förarna som går upp mot AS-kurva. Vilket är ditt favoritparti här? Ja, jag tycker jag fick en liten idé om att ha sett den här norska Olebjörnplassen här för drygt tre säsonger sedan. När man kommer in i avslutande parti här i depåböjen så är det som en lång, lång höger där man kan ge lite i. Vi ska säga här i det avslutande skedet eller i mittenskedet så kan man rätta upp cykeln och ge lite gas igen för att få det här lilla extra kicken innan man vrider på ut på långa rakan. Och där, det partiet gillar jag. Jag tycker om att försöka hitta någon tiondel där för att ta in inför rakan då och bygga upp lite fart för att kunna göra en attack i inbromsningen ner när du kommer ner till trösen då som är inbromsningen efter den långa rakan. Nu har vi fältet då på väg in här och vi ser röd flagga så länge som tills alla är uppställda och redo för att ge sig iväg på det 10 långa varvsracet som vi ska ha här nu för Supersport 300-klassen. Vi passar på att hälsa nytillkomna tittare välkomna till sändningen och vi ska bjuda på fantastisk racing här i strålande sol. Det blåser lite mer än förmiddags men ingenting som ska störa förarna utan kanske skönt rent av med lite fläktande vindar i skinnstället och hjälmarna. Jag tror att Linus Wendlund, nu väntar vi på lamporna ska släckas, då ska vi ha dem iväg här.
där har vi nog starten iväg. Kan det ha varit en liten tjuving på Filip Eklund? Jag vet inte, men det är Linus Wendlundin som tar starten i alla fall. Titta lite försiktigt bakom axeln. Och kommer att vara först in i första böjen här nu. Linus Wendlundin leder fältet före Filip Eklund. Och sedan ser det ut som att vi har Ture Adolfsson då på en tredje. Ser ut som att Fredrik Belin missar starten något och får släppa förbi en gubbe. Det är Linus Wendlundin som börjar det här racet i ledning och skapar sig faktiskt direkt en liten lucka. In i hårnålen då. Linus Wendlundin viker runt cykeln fint och prydligt. Och så tittar Filip Eklund bakom sig direkt var han har nästkommande fordon. Ja, Filip, starten gick där. Kändes inte riktigt som att du var med på det. Luckan är ganska stor redan efter första passering. Är det här en taktik nu från Wendlundin att sätta ett ordentligt tempo i inledningen på racet här nu för att skaka av sig Filip. Bygga upp det här bekväma avståndet. Han har definitivt bestämt sig för så. In i S1. Långt ner i backen är han. Kryper ihop bakom den där kåpan. Inbromsning in i Ejes för andra gången nu då. Jag tror att vi har ett avstånd till Eklund på drygt en sekund då. Och det blir genast lite splittringar i fältet så här i inledningen på det här racet. Se ifall vi kan få lite varvtider på de här, hade varit intressant. Ska se, det kommer upp, kommer komma in här nu vid passering så får vi en indikation på vad man håller för tempo. Och vi har en 1.12.5 på Linus, men det är faktiskt Eklund som är något snabbare. Men det är dessa två herrar som ligger och hamrar in 12-tider här från början. Så har vi Ture Adolfsson på en tredje plats och Fredrik Belin sladdar något på en fjärde. Tappar genast lite mark men har inte det där riktiga tempot som krävs för att hänga på. Det är 15-tider som ligger och hamras in från Fredriks och Edvins sida då. Så har vi Olle Lampinen Olsson på en sjätte och så ser vi Johan Lavi då på en sjunde och första plats för seniorklassen. Men Niklas Alvestedt är bakom där. Ska Niklas bli en möjlig utmanare då till Johan Lavi i seniorklassen? Fortsatt Linus Wendlundin ut ur depåkurvan här nu. Bygga så mycket fart som det bara går och krypa ihop, bli så liten som möjligt. Vi ser där att man försöker att gömma sig duktigt bakom rutan på cykeln. Så kommer den hårda inbromsningen. Linus smäller in en 1.12.2.6.2 och det är ett varvrekord då mot tidigare 1.12.6.1. Så vi har ett bra tempo i den här klassen redan. Och Ture Adolfsson snäpper upp tempot något också då. Tidsdifferensen mellan Linus och Filip just nu 1,1 sekund. Och jag kan tycka att Filip ser ut att vara lite mer aggressiv i sin körning nu än vid startskedet här nu. Ska han täppa till luckan så måste han hitta på någonting här för det har blivit en liten lucka. Och det räcker med att han tar ett par cykellängder så kommer han känna en viss kontakt och då kan allting bli lite lättare. Ser ut som att Linus är fruktansvärt fokuserad. Se om vi kan se någon skillnad på pulverna i maskinerna här nu eller om det är ganska jämnt när det kommer till effektuttaget i de här två.
Ja, det är ju identiska motorcyklar de sitter på. Vi ser att Filip Eklund trycker in en 11-9 nu också. Och då har jakten börjat. En låg 12 på Linus, så att det är bra tempo på båda två. Men det är klart, Filip Eklund har ju faktiskt ryggen att försöka gå på också. Kan bromsa något senare, kan tänja lite på de här bromspunkterna. Det har blivit lite distansering till samtliga i fältet egentligen. Det är ganska spridda skurar. Sen har vi ett gäng från drygt den åttonde plats där med Fanny Hammarberg i spets och ner till en tolfte i alla fall, där de är en klunga som ligger åker. Och sen har vi lite längre ner i fältet, så har vi klunga från Laban Martini på en 15:e ner till Jakob van der Bos då på en 18:e. Så det finns lite fighter här och var. Ska se vad varvtiden säger nu. Och det är fortsatt en 11-8, så han putsar lite till Filip och tar meter för meter. Och nu är det inte ens en sekund upp till Linus. Vi ser här att det börjar att krypa ihop, och då kommer vi ha en varvning alldeles strax. Då vill vi gärna ha ut en blå flagg också, så att man får fritt spår. Kan bli lite kollisioner. Får ta ett bredare spår nu. Där kommer det tappas lite tid. Kommer Filip att kunna smita undan? Det ser bra ut ändå faktiskt. Det är städad varvning där tycker jag. Och så har vi en vurpa också i bild. Ser lugnt ut. Vi har en gul flagga ute. Det ser lugnt ut för föraren som går av egen maskin. Skönt. Linus Lentlundin in i hårnålen. Får vi lite bilder längre ner i fältet. Här har vi nummer 34 som är Henrik Andersson. Det är seniorklassen här då. Och dessa två herrar. Är det Oliver Strandäng som ligger i rygg där? Stämmer bra. Attackerar. Det kan bli en bromsduell här uppe i IS nu. Får vi se om han vågar, Oliver. Nej, han får ge sig där och vika in cykeln bakom. En ny chans här uppe i hårnålen direkt. För han kan bygga hastigheten här nere i svackan. Han ser inte ut att ha tempot riktigt. Det blir en lite för lång bit fram där för att kunna göra en attack. Hård inbromsning in i hårnålen och så upp mot det påsvängen. Och vi har Fanny Hammarberg på en fin 8:e plats. Det är kul att se utvecklingen i den här klassen. Som vi pratade om, Jesper, här kan man se differenser på sekunder för förarna ibland, att man gör mycket förbättringar. Varvning igen här nu, men det är fortsatt bra varvningar, inte för mycket stök. Ut på curbsen långt för Linus, hämta höjd in i den här snabba vänstern då. Fortfarande en liten lucka här i alla fall, på en halv sekund skulle jag säga. Nu ser det lite mer kontrollerat ut för Eklund i alla fall, han är ju definitivt med här nu. Frågan är nu, Jesper, vad tror du? Kommer man gå förbi eller vågar man att ligga kvar och vänta lite? Det är fortfarande varvningar på gång här, det blir en blå flagg. Ja, tittar han nu då? Tittar, ja, han gör det. Här går han om. Typiskt. Tre motorcyklar på bredden. Tre motorcyklar på bredden. Lite typisk juniorkörning. Här går man på attackdäck och det är kontring i alla fall från Linus direkt tillbaka. Kanske var det en lite väl tuff inbromsning där av Eklund och så får man... Så torskar man lite vid utgången där i fart och så helt vips så är Linus tillbaka då. Blev det en liten lucka igen här då? Spelar han ut sina kort för tidigt? Kan ha varit det. Det här är lite vi kan se när det kommer till yngre förmågorna, att de kan förivra sig något. Man vill gärna om direkt och visa att man är snabbare och sen så blir det som det blir här då, att man tappar lite en aning och nu kan han bli störd där, Eklund. Och nu har inte jag Eklund i bild längre. Vart är han då? Då är han långt bak och jag tyckte faktiskt att det såg ut som i utgången på S1 att han satte sig upp lite på cykeln och tittade på vad det var, att det hände någonting där. Och han är ju ensam nu, Linus Wendlundin. Hände det någonting? Var det någon sammanstötning möjligtvis? Eller bromsade man på sig? Eller vad kan det ha varit? Vi har bara två varv kvar på racet. Två varv kvar på racet och så ser jag Eklund skymta längre ner. Då ska vi få en indikation på vad varvtiden sa där då.
fortfarande inte Eklund vid passering. Jo då. Visst är det så, det är 5 sekunder, 1.17.2 har vi senaste passering. Så att någonting hände där. Kan vara att man bromsar på sig eller alternativt att det är någonting med cykeln som inte stämmer. Om vi tittar lite på fältet då Jesper, så har vi Ture Adolfsson då fortsatt på en tredje plats. Precis, Fredrik Berlin fjärde plats, Edvin Röjerås femte. I seniorklassen så är det Johan Lavi som fortfarande leder. Han verkar ju ha det här igen. Vem är det som är nästa i seniorklassen? Jag tror vi har Henrik Andersson faktiskt på en andra ja. Plats där. Och Niklas Alvestedt va, på en tredje. Bent Lundin i bild. Fortsatt ledning ju ganska ohotad nu skulle jag säga. Det här är bara att surfa hem det här nu. Ett varv kvar. Håller du på hjulen så är det 25 fräscha poäng. Ja, frågan var vad det var som hände där för Eklund. Kan det ha varit någonting i samband med omkörningen att man blev störd på något sätt? Jag tror nog nästan att det var senare det här hände, uppemot Eje, så att man möjligtvis bromsade på sig. Det här är ju viktiga poäng för Linus som fick nöja sig med andra platsen. Ja, och senaste passering nu så är det i alla fall Ture Adolfsson som är två och Filip som är tre. Så det är någonting. Vi har en passering på 1.23.4 då från för Eklund. Så det är någonting med hojen då som inte stämmer. Vi ser en grön motorcykel som blir avledd av banan. Kan det vara den kanske? Ja, vi hade en avåkning också. Möjligt att det är avåkningen. Och här, nu kommer Linus upp i startmålkurvan. Har vi in honom här nu då? Helt ohotad. Helt ohotad är han. Och tar målflagg. Där har vi segraren för dagens SSP 300 race. Och så tittar han bakåt, men han inser att det är ju faktiskt ingen där. Nej. Vi ska ha Ture Adolfsson in på en andra plats. Där får vi in Ture i mål. Och sen är det då frågan vem det är på tredje. Hinner Fredrik? Nej, det är Filip Eklund då som tar en tredje plats. Väldigt snöpligt för hans del. Lyckas i alla fall med en pallplats. Och sen har vi Fredrik Berlin på en fjärde då. Får vi Johan Lavi som seniorsegrare. Vi får in Edvin Röjerås i mål. Vi ska in Olle Lampinen Olsson också. Vi ser cyklarna passera. Det är lite varvningar också då i samband med det här. Vi har Anders Hult här i mål då som har sett sig passerad i form av varvning. Här får vi in Olle Lampinen Olsson och Johan Lavero som tar pallplatsen här. Och här har vi nummer 11. Fanny Hammarberg in på en fin åttonde plats. Oliver Strandäng och nia. Så har vi samtliga förare i mål där. Får vi se lite bakhusåk också från Linus Ventlundin, racet segrade. Ja, undrar vad som hände med Eklund helt plötsligt. Ett bra race, eller hur? Jättespännande. De bjuder upp direkt och det här är ju viktiga poäng för Linus i alla fall i den totala sammanställningen att ta en seger. Ja, han fick se sig besegrad två gånger på Anderstorp, så nu är rollerna ombytta. Nu är rollerna ombytta. Det verkar vara hans hemmabana idag. Ja, och vi har ju indikationer på, vi kan nämna redan nu att det ska regna imorgon också. Ja, det kan blanda runt ordentligt. Det kan blanda runt allting. Vi får upp en resultatlista här med Linus Ventlundin som segrare. Ture Adolfsson som tvåa. Filip Eklund trea. Fyra är Fredrik Berlin. Fem Edvin Röjerås. Sexa Olle Lampinen Olsson. Och sen har vi då sjua men segrare i seniorklassen Johan Lavi. Åtta Fanny Hammarberg. Nio Oliver Strandäng. Tio Viktor Högberg. Elva Henrik Andersson. Och det är seniorsklassens tvåa där. 12 Kalle Eklund. Och trean i senior då, Niklas Alvestedt. 14 Laban Martini. 15 ja. Marcus Olsen.
16 Maximus Vikingsköld. 17 Jakob Vanden Boss. 18 Linda Andersson från. Och 19 Linus Andersson. 20 Niklas Lundvall. 21 Charlotta Kjellback. 22 Anders Hult. 23 Dennis Binås. 24 Melvin Olsén. Och sen har vi då Mattias Dagerhed här. Jag undrar om Mattias möjligtvis kan ha gått omkull.